Tja! Pigga och glada. Löning på torsdag. Ja. Och ner. Kan vara det sämsta rimmet i världen. Det kan vara det bästa icke-rimmet i världen också faktiskt. Ja, vi plockar King Lyarik. Fioric. Fioric. Säger jag lustigheten nu så beror på att... Ja, knarkat. Ja, jag är trött. Knarkat. Ja, just det. Här är det nice. Men jag kommer på mig. Ja, vad fan ska vi göra i vår tre annars? Jag har hört ryktas om att det finns vissa personer som tycker vi är dåliga på det här spelet. Och jag skulle bara säga till dem att jag vet var du bor. Mm. Och fortsättningsvis vill vi ha klagomål via Twitter. Ja, vi accepterar inga klagomål. Ett klagomål som inte är via Twitter är som inget klagomål alls att de som berör. Mm. Nu rör vi på så fan här. Där då. Det känns, just nu är styrkan nog bra. Så det är... För nu åtminstone. Det känns som att det är Dexy vi behöver på. Vitality. Ja. Dexy Vitality. Men, om man kan få dö på fenorna ett år innan de har sparkat var själv 10 miljoner gånger. Så... Behöver man inte så mycket HP heller. Så får du aldrig bli en av sådana många. Jag har sett någon på HP varje gång i alla fall. Tidigare så hade det blivit väldigt svårt. Och på level senare så hade det blivit dålig exp. Så att, mm. Vi går väl här på gången så fortsätter vi. Vår förmening är att vi ska vara ner runt, antar jag. Ja. Vi har väl två, tre levelar till så är det bra. Här är också jobbiga saker. Mm. Tills vi tror att vi kan ta butchen. Sen går vi upp och kuttar butchen och det är våran Q tillbaka till Norman och fortsätta. Mm, jag tror de hoppar på tankar. Det gör som om det är som sticker. Skulle du säga också göra så någon bankar honom alltså. Ja, de sticker inte, de bankar på dem, de sticker och har slått igenom den här fången. Skumrum? Nej. Ja, nej, så riktigt är skumrum. Nej, Surge, jag hade aldrig hittat dem inte haft Surge. Mm-hmm. Det är den flaskan som gör att vi kommer över. Det kan vara så. Just det, måste Charge bort. Jag är lite besviken på våra horder av fans också. Jag har inte fått något svar på förra videon med hur många levlar varje spel kan bli. Mm. Men som sagt, jag är rätt säker på att det är 15. Mm. Av alla tusentals som tittar på videon borde det inte vara någon som svarar, eller hur? Mm. Ja, det är lustigt att de kanske är så här. Skriva alfabeter då. Ja, sinnesvaga grundtim. Vad
ser jag här. Och flipper de inte att se på mig. Jag tänker till. Ja, så ser man den. Det är roligt. Aj. Inte bli instängd. Någon gång du kunde få stava den. Jag tänkte att jag skulle göra på den. Det är en bättre ställe för den då. Stoppa upp dem och springa till honom. Det är ingen där fienden faktiskt är. Nej, jag... Nu står jag i den här, så utan som jag. Vi går och ställer sig i den istället. Här står inte jag bra alls. Nej. Du kan ta warp om det skulle bli jobbigt. Ajajaj. Ja. Då tar vi det som att det är dags att gå till stan också. Ja. Tar vi en slurk kaffe på. Hello my friend. Stay a while and listen. Ska vi se vad vi kan lära oss om någon av böckerna eller? Det gör nu. May the spirit of Arcane protect me. Well, what can I do for you? Jag ska lägga sig av Blacking Oil också faktiskt. Ja. Kolla på det finns någon häftigt att köpa. Mm, vad är det pengar ni gör då? Well, what can I do for you? Staff of the Moon. Staff of Magic, den kanske är värd. 10 000. Man kan ju göra som böcker i avsäftet. Så mycket pengar. Jag har inte någon 20 magic har du där på den liksom. Ja, minus 4 där för mig, så är det fint också. Kan vi ta en level up? Köpa healings. Vi har någon av dem här. Ja. Så. What ails you, my friend? Börjar bli lite? Jag får fortfarande mer än man har, det känns som healing. Det känns som lite... Så jag tar där och så köper upp. Till de går ju åt. Så kanske. Jo, det är en specialare här. Ja, just det. Vi måste ta en pengahugga på Sardas staven. Ja, vi har pengahuggar så kan vi se ifall man har ett sälja. Jag snackar med kokillen då, så har vi inte trevlig level. Ja, fast nu är vi i Nightmare, så nu är vi nog låga. Antagligen. I sense a soul in search of answers. Vad hon har att erbjuda? Som cool bok. Bok av Inferna, bok av Stone Curse. Den ligger högt på listan alltså, det finns något som är oerhört mycket bättre. Mission Staff of Search! Jag skalar upp, men jag tror inte det matchar våra. Nej, det är nästan så jag suger med Boga Stormcars alltså. Ja. Då kan man ta Butcha. Ja, man kan ta... Jag gjorde så. Flera specialer med Stormcars. En bra spel att ha. Nu glömde jag att köra staven. I sense a soul in search of answers. Så tänkte jag på att skulle kunna ha lite mer charges på den. Jag tänkte att det är ett bättre stav snart över dags kanske.
Så, nu har det inte så mycket pengar kvar i alla fall. Så att vi ska slänga ut den här innan vi går. Det måste se det mycket högre än damage på staden. Jag vet inte. Men vi kommer ju att dö. Snart kommer vi säkert att ha högre damage i händerna. Ja, det är fan inte långt ifrån. Nej, så att... Escape enter. Det kommer inte dröja så länge innan vi inte behöver en stad. Åh, oh, inte här bortåt någonstans det var nu. Det är inte riktigt koll, det måste vara här neråt. Det är väl neråt. Jag tror det är precis om vi går till. Här är det så. Ja. Ja, jag är lite snurrig och så trött alltså. Men nu kippar han igång. Jag tror vi ska sexa, jag tog det huvudet på. Recovery. Helvete vad seg han var. Ja, den här hungrar alltså, vad fan är det? Den här så är specialen där borta. Jag blinkar på omkring som värsta. Filmset av oss. Plague Eater. Eller som man sa för en par sedan, Plague Eater. Det är Plague Lance igång. Jag vet inte vad som här. Jag kan inte ta bort en trevlig afton och göra den otrevlig. Ja, på den delen när det fortfarande hette Plague of Lands så var det trevligt. Han dog specialen lite efter. Han dog ju någon av mina... Lightning. Men va? Han trappade en klon. Och han är 45 till Magic. Här var riktigt satan och jobbig han. Det är lite trist att inte ha varken stav eller arno på sig framåt framför. Om det är... får inga extra stats och skiter på den. Nej, jag tror man har slåss som, så fort som fan istället igen. Ja, för kolla. Det kan vi kolla. Jag tror man har en jävla attackspeed. Det var det gulaste jävla kickanimationen jag sett någonsin. Ja. Ja. Man kan ju ha stav typ för magier stav så här. Jag vet inte hur mycket de kan ha magi de här, men de kan ju inte ha säkert jättemycket. Och så vågar man typ 75 eller något. Och 255 tror jag max. Mm. Man kan säkert ha 100 någonting. Det är inte barbaren som har en uttänkt klass här som kan ha noll bara. Ja, jag tror det. De kan inte ha någon noll. De kan bli av nya items, tror jag. Säng en grej. Jag är inte riktigt säker på den här misstag. Mm, så att... Ja. Oj, hur känns det hit utan barn? Det kanske är så pass högt så att det är... Samma. Samma, ja. Det är inte långt ifrån vi gör samma skada. Så, ja. 2 minimum och 5 maximum. Med attackspeed inräknad också. Så. Mm. Det kan vara rätt snäll attackspeed med stav också. Man får hitta en stav som gör massa procent i skada. För det kommer vi ge på grundskadan också. Mm. Då får man mer skada med staven. Om du förstår det. Ja, det är en fin.
Det är så tjockt av honom. Så var det. Mm. Vad fan känner du? Femte gången. Mm. Jag verkar som att man lagt honom i sin läkning. Det kan man inte flytta på. Jag vet inte. Han stod bakom mig kanske. Good chunk to quick. Det är vanligt. Nu har jag kartan med den här kartan. Har du inte lagt den? Ja, men rätt. Det är runt huvudet, det är sant. En strap on här. Behövs. Så skulle jag vilja hälsa till alla mina vänner i Dalarna som jag vet sitter och tittar intensivt, och till Liesel och Gunnel. Ja, ett lång attribut. Ja, det är lite kanske. Mm, det är det. Det är gott med kaffe. Det är gott med kaffe. Det var som en bra. Folk har pengar med sig. Nej, vad de tar med sig. De gick ner i katedralen och hade 140 spänn i plånboken. Slog ihjäl folk och så poppade jag på den grejen. Mm. Så här frågar vart munken stoppar sina pengar. Han har ju inte tatt sig bra, eller? Han har en luck. Han har ingenting annat nytta av det. Jag vet inte vad någonting det kommer att ta typ där uppe. Ja, vi kommer på att ha så jävla håla här. Det kan vara så här King Lyric Chamber eller något sånt. Kanske får du mest ont av dem? Nej. Jag tror det är bara att springa förbi den här. Ja, OCD mycket. Spänn pappa. Det kan jag inte igen, kapitalist. Jag väger sin dörr också, ser jag. Mm. Och jag hörde någon jävla spån, det var Sixen. Han är ju så jävla trög i huvudet. Och som inte vet vad Sixen är så är han... han brukar vara med i Diablo Cast. Det är Force Strategy Gaming som har... en jävla podcast en gång i veckan, han var lika Sixen någon gång. Och han påstod med full säkerhet i någon jävla episod att Diablo 1 inte har någon random karta överhuvudtaget. Att de har typ fem eller någonting separata kartor som de bara randomar mellan i varje våning. Och samma gäller i Diablo 2. Så de var inte random alls. Det var bara random vilken av de fem man skulle få. Det kan nog stämma att det är en random av viss antal, men det är mer än fem, känns det. Ja, men vissa har ju förklarat det 74 gånger att det är en random generator. Alltså, det är ingen som skulle bygga en katedral som här. Hade de designat den själv så skulle han missa den under någon samtidigt. Så det är sånt man får räkna med random generator, så att de tyckte det var värt det, eftersom att det blir mycket mer... diversion på det. Det verkar inte vara någon knug idag.
Där har vi lite att gå åt. Och... Det är typ... inte så jävla mycket. Nej. Vad flämmer du då? 20. Vilket bannar här har man en jävla två. Kanske har man en separat lighting på varje mål. Där kommer det spusa lite. Vi får jävligt länge. Det är en bra spela här. Ja, vi kom fram till förut att vi skulle vara nöjda om vi fick 1 miljon tittare per video faktiskt. Mm, det räcker. Och då kanske vi 1 miljon till det uppåt. Ska du uppåt? Ja, då kan vi. Nej, men... Om vi ser jämnt 10% av Sveriges befolkning skulle vara... Det skulle vara. Ja. Som ni säger ändå ska ni se till alla era vänner och sådär så att de går hit. För det här är ingenting de vill missa. Det är, vill missa det här liksom. Det kan jag voucha för faktiskt. Så att, Stafford Charles Road. Har du... Oj, jag tror... Nej, jag har inte. Jag tänkte att det var en jävligt knop nere. Och jag får på ett enda vitt pilbordskelett. Nej. Allt de kommer. Det brukar vara vita pillbågsskelett här uppe på själva våningen när det är King Yorika. Men ner hos honom så är det röda här kan man. Det är jävligt mycket svårare då. Ja, vi kan ju ta en sån där. Men? Vi kan ta en sån här så. Men jag vet inte hur det är precis där bakom. Det här rummet. Man ser det. Det står utanför dörren men det gick inte in. Det står ingen dörr. Nej. Går du upp igen då? Ta varandra igen. Va fan, det var en jävla kista det. Det är en sarkofag. Ja, det är en sarkofag. Ner igen. Vi ska få oss någon level till. Mm. Fan, hög level alltså. Säger jag ja. Framstånd kanske kommer att vara farligt. Jag tänkte vi skulle ha ett livestreaming event på det här. Så vi har kanske en live-fråga med alla våra... av våra fans. Mm. Men då måste vi först anställa moddar som kan sköta om chatten. Det kan bli ett jävla kackel där. Det kan det. Det här är våning 4 kring Jörgen. Jag kan få våning 4. Så om ni vill applya för att vara en mod i chatten så... Så är det vanligt om Twitter, vi tar emot sånt då. Så kommentarerna här, vi läser igenom det men vi tar inga applications i kommentarerna. Ni kan också ha flera som bot i chatten. Ja, något heter Anna. Eller Hans. Rakt in i köpen och bli omringad. Vi gör det, så springer vi iväg. Den här är inte så rädd för. Jag kommer inte ha någon dice mål på här. Det är en så att det ska bli skit. Ja. Det ska vara väldigt bra. Ja. Nu är det en tajt. Ja, nu är det. Ska ha mycket bra. Den var blockad. Jag
Det finns något snabbare sätt att fylla på. Jag tror att vi ska äta en webbkamera på oss nere i hörnet där. Mm. Vi kan se vad han ser nu. Jag tror det kommer många gilla inte då. Om de ser dig i kameran. Men... Mm. Har ju Butcher sittande och kör eller? Vad är du så fall då? Fresh meat eller? Ja. Om jag faktiskt hade haft en webbkamera skulle jag få förstått. Att det finns ingen människa som kan finnas för att bryta att vi kan ha Mr. Fegg här för Fresh Meat. Lika lite som man skulle kunna köpa. Jag får en förlängd och fortsätta. Skönt att nog göra uppe igång för oss. Eller Mrs. Strange och Mr. Cake. Spanska lungstörningar i ditt knä. Mm. Men då, vi är med jobbiga mobs här. Kör du stormcurse på en liten jävla stackare här? Ja, jag tycker det. Lite spänns hade inte varit fel alltså. Mösa fram. Det var nog bra mål. Vi hittar det. Nu måste vi ner med den andra i normal för att hitta. Mm. Vad skulle vi göra om vi möjlighet att hitta med? Apokalyps. Ja, den. Som vi fick lära oss här om sisten att den inte är fireskada utan är fysisk skada. Då har man fått den så klarar man allt. Ja, jag tror att det finns något med immunfysika. Det hade ju gjort det här jävligt jobbigt för bara barnen. Mm. Jag tror vi måste... Jag ser stan. Springfart, jag tillhåller! Vi går i jävlen! Nu har vi Stormcursed i Butchern i alla fall. Hello, my friend. Stay a while and listen. Light radio, så den är fin. Aha. Stay for a moment. I have a story you might find interesting. A caravan that was bound for the Eastern Kingdoms passed through here some time ago. It was supposedly carrying a... Peace of the heaven. The caravan was ambushed by cold riders. Just north of here on the road way. I searched the wreckage for this skyrock, but it was nowhere to be found. If you should find it, I believe that I can fashion something useful on it. Han gör ett Grisholts age roll. Wow, what can I do for you? Tror jag på. Jag är tämligen säker på att man får en i... Level 3. Du får en i tvåan. En kort millisekund så tänkte jag att det var reparationskostnader. Men det var fan vad som hade hänt. Golden Sword of Sorcery! Sorcery! Mhm, healing ska jag ha. Ja. En hink med healing. Det går ju åt. Mm. Vi kan dricka upp dem på mana också så får du mana. Jag får tillbaka. What ails you, my friend? What ails you, my friend? Ja. Jag vet inte, jag måste ha vägen in för det första man hittar. Vi bara kastar ifrån oss mynt och sånt skit så att... Ja, en sån där grej, eller vad är det man hittar? En sån där grej. Som man vill ta upp. Så! Mm-hmm. Vi passar ett svärd och en... Vad tycker du på att lämna? Det är inte så jävla mycket. Mm-hmm. Om vi lämnar, då tar vi butchen sen. Så vi måste iväg till... Se vad! Till där vi ska vara igen. Mm. Då har vi blivit så pass mycket bättre. Så mycket bättre när vi är tillsammans.
Alla som tycker det här programmet är bra kan lämna det här. Ögonen börjar. Ja, det kan ni göra. Man kan klicka på reklamen och sen lämna. Ja. Man kan klicka på reklamen och sen lämna. Ja, det är de som inte klickar på. Tumma upp ska man också. Det är jävla as. Jag tänkte att förlorar vi ett par tusen followers på det där så må det vara värt det. Det här börjar oerhört tråkigt. Just den här fighting-sekvenserna. Ja, de måste slå 17 slag och missa 16 av dem. Det är väl 20 kvar då, level 9 i honom. Sätter vi typ alltid extra så tror jag att vi kommer att ha mer skada utan skada. Oj, vår skada är styrkan och skada. Säkert att det är det mot fan. Det är en alla kassa. Ja, en alla kassa är skada. Man får skada extra men man får ner och typ. Jag vet inte. Det är relativt säkert. Jag har åtminstone lägga två stormcrush på en morgon. Det är inte rätt att få... Det är inte rätt att få... Jag har fått morgon. Jag ska göra det här då. Ska jag laga det också. Ja, det är ju... Kommer få en kurser som tar. Den var två år. Det känns väl. Jag tror att man ska vara lat och vara någonstans mellan de här på den. Trycka på den där igen och hoppas på att man hamnar rätt. Det kan bli... Längar. Vi får bakslag där om man kommer tillbaka och sådär saker. Jag tror man var rätt långa trånga gången. Ja, nämnarna. Jag kan kolla hur mycket skada vi får på sådana här jävlarna. Ja, jag vet inte. Det är ingen som blir bättre att slänga en svart med en olja. Jag hoppar igen. Ticka en god. Så, ska vi lägga på den här så ser jag. 2738. Vad tror du på mer skadestyrka, vet du? Det skiljer gärna inte mycket nu. Nej. Ja, vi ska lägga ner en mana. Något. Var jag som tappade någonting? Det var inte jag då. Jag kommer inte vad jag gjorde. Jag måste lägga ner en punkt så de missar. Jag på. Så. Så jag tror att vi klarar oss med 6 stycken stalkers. Det tror jag. Jag vill inte säga mig. Jag vill aldrig glömt att säga. Nej. Jag känner nästan lite för att jag säger något så befängt. Så.
fresh meat. Ja. Han har kniven igen, vad fan. Det kommer alltid single player. Nej, inte single player. Ja. Vad hissar inte stan då? Då ska vi bara fixa till här. Sen ska vi köra Norman igen. Så jag tror att vi... Jag vet inte hur vi ska göra. Vadå? Om vi ska stänga av i igen och springa ner lite vid bak. Eller ska vi gå igenom hela skiten och kolla om vi kommer till Kill Yorick och sånt där skit. Vi kan ju börja gå igenom så hittar vi något intressant så kan vi sätta på oss på det. Ja, jag tror inte det är så jävligt kul att se att vi kryptar igenom alla. Nej, så att det kan vi lova. Hittar vi något som är coolt. Så drar vi igång videon. Annars springer vi ner så kommer vi mötas i Doom. Wow. Man får inte mycket för den här. Det beror på. Det är våning 2 så det är 900 spänn. Så ska vi bara få se om vi kan ta upp allting här. Körpmassan får vi inte glömma. Så. Det är ju mer pengar här. Så. Då... Hasta la vista, baby.